Vi var ganska många, tror jag, som igår klockan 2 satt och höll tummarna hårt, hårt, hårt under lottningen om Sveriges fortsatta väg mot fotbolls-VM. Ja, och sen så stod det Italien mot Sverige, och efter det så har resonemanget fortsatt om... Där! Ja, inför känslorna, inför det som komma skall. Och då tänkte vi prata med han som har mest fotbollsmakt i sina händer, han som tar ut laget, förbundskaptenen Janne Andersson. Du såg ju ganska återhållsam reaktionsmässigt ut när du såg den här lottningen. Vad hade du för känslor i kroppen, Janne? Jag hade nog bestämt mig för att oavsett vad det var så skulle jag antingen ropa yes, äntligen, eller så skulle jag sitta och vara oerhört återhållsam. Det var de två alternativen, oavsett vilket lag det blev. Så att, nej, jag är nog ganska neutral inför det, för att man kan ju inte påverka det. Så att jag liksom, man får ta det som det blir, och nu blev det Italien, och nu är det de vi ska möta och förbereda oss på bästa möjliga sätt för att göra det bra då. Så att det var väl inte så mycket mer känsla än så spontant, måste jag säga. Det hade varit vansinnigt roligt i för sig om du hade ställt dig upp och ropat yes när vi fick Italien som motstånd. Det var, jag hade oavsett vilka hade jag tänkt, men så tänkte jag att det kan ju, någon kan ju tycka att det är, ja, de kan tycka det extra roligt och slås, så jag vill inte bjuda på det, för de kanske inte hade gått på snacket att jag hade tänkt göra det oavsett vilka vi fick, så att jag höll igen den här gången, det får bli en annan gång. Du hade fått mina applåder, Janne, jag älskar den humor som finns inom dig, och du är bra på att hålla tillbaka den. Vad tänker du då, rent konkret, mot Italien då? Jag tänker ju att det är en stor fotbollsnation, som väl var någon som sa igår, man fick ju massa inför över sig, men att de då bara missat VM 58, det som gick i Sverige, han har varit med alltid, så det är klart att detta är en tuff utmaning, men också en häftig utmaning med allt att vinna. Jag uttryckte ju innan lottningen att vi har allt att vinna, även i oavsett vilka vi fick i det här playoffet. Att vi bara gått till playoff tycker jag är bra. Där är vi liksom hemma, och nu gäller det bara att nu är det bonus, allt vi kan göra extra här. Och det är ju lite annat läge för italienarna på det sättet mentalt, kan man tycka. Men vi ska göra vårt bästa för att förbereda oss och gå ut och spela. Så att det ska bli jätteroligt att ta oss an. Kan ni inte plocka mer känslan av segern mot Frankrike? Ja. Det är så det blir. Nu har jag varit förbundskapten, tiden går drygt ett år här, och vi har spelat 10 kvalmatcher och ett antal träningsmatcher. Då får man ju som lag och grupp får man liksom gemensamma erfarenheter, referenser. Och precis som du säger, en referens som vi kommer använda både med känslan i, och med även hur vi spelar, och att vi klarar av att möta nationer som då är liknande. Italien i det här fallet, vi slog Portugal borta i mars till exempel, i bara en träningsmatch, men en väldigt bra match, så vi har lite referenser att plocka fram och påminna om. Och sen är det ju häftigt att spela hemma på Friends. Vi i år stod vi i Vitryssland med 4-0 i mars, och sen så här fantastiska Frankrike-matchen då med 2-1, och senast 8-0 mot Luxemburg, så vi känner oss ju grymt starka hemma med det publikstödet vi har här, så det här känns oerhört roligt. Hoppas få höra dig säga ja, äntligen, efter de här 2 kvalmatcherna. Då blir jag glad, Janne. Tack för samtalet och lycka till. Stort tack. Hälsa grabbarna. Det ska jag göra. Tack så mycket. Tack.